Astrid Hedin. Ingångsträning. Astrid åk 4. Sväng tidigt, tryck och sväng alltid före. Ja. OK. Kantning, tryck innan sväng. Astrid in. Ja, Alva också. Vill du också åka? Astrid åk 6. Ingångarna, tryck och vinkel. Det är runda svängen här i branten. Utmana. Åk i branten. Åk 7. Ingångar. Oh ja. Träna ingångar för att kunna bestämma över svängen. Astrid, åk 8. Nu ska hon sätta alla ingångar. Ja då, det är bästa åkis. Hej.